han ser att Corbin fortfarande har ryggen mot oss. Lutar han sig fram och ger mig en snabb kyss på ena sidan av mitt huvud. Jag borde skämmas över min svaghet. En man borde inte kunna få mig att känna så som den förstulna kyssen får mig att känna. Det är som om jag plötsligt svävar eller flyter eller flyger. Vad som helst som inte kräver stöd av mina ben. För de har precis blivit helt oanvändbara för mig. Tack, viskar han. Och ler det där både charmiga och blygsamma leendet. Han buffar lekfullt till min axel och tittar ner på sina fötter. Vad fin du ser ut, Tate. Jag vill trycka upp de sex orden på en affischtavla så att jag kan köra förbi den varje dag på väg till jobbet. Jag skulle aldrig ta ledigt en enda dag från jobbet, garanterat. Men hur mycket jag gärna vill tro att det är en ärligt menad komplimang. Jag tror fan att det jag har saknat mest när jag har varit bortrest är min frukost. Alltså den är så helig för mig. Det är det finaste vi har. Och till er som inte äter frukost, jag tycker så synd om er. Alltså verkligen. Att missa något av det finaste på det sättet. För jävligt. Men något mer jag har saknat är er. Gud, jag har haft så mycket att stå i sen jag kom hem. Mycket att göra, många att träffa så att säga. Och sen på det har jag ju hunnit vara lite sjukis också, såklart. Jag kan liksom inte undgå det när jag har varit och rest. Jag vet inte vad det är, om det är liksom karman som kommer för att man har rest och flygit typ eller. Men nu känner jag mig i alla fall mer i fas och på banan igen. So that's nice. Och tack förresten för responsen på USA-vloggarna. Det var väldigt kul att få göra dem. Och att läsa alla era kommentarer, att ni blev så nostalgiska av att se oss i USA och sådär. Väldigt tacksam för er, det vill jag verkligen att ni ska veta. Men ja, vad händer idag då? Jo, jag ska faktiskt åka till Gävle idag. Vilket faktiskt känns skönt, eftersom jag har varit lite krasslig och sådär. Så hade det nog inte blivit bra om jag skulle vara i Stockholm nu under långhelgen. För det hade ju säkert blivit lite galej och grejer under Kristi och så. Så det känns faktiskt helt rätt att jag åker hem till det lugna nu. Och sen så ska vi på min guddotters dop på lördag. Också att det ser ut att bli så bra väder i helgen. Idag är det faktiskt lite grått och lite regnigt. Men det känns typ okej, för att det är ändå så här kvavt och lite så här sommarregn feeling. So it's fine, förstår ni? Men så det blir familjehäng och dop i helgen. Fan vad mysigt! Och jag och mamma och pappa ska alltså bo i husbil. Kommer ni ihåg att jag har gjort det en gång tidigare? Jag fann att jag vloggade det. Men min mamma och pappa har ju köpt en husbil. Av den anledningen att de golfar så mycket. Så för dem är det en så bra grej att bara slänga sig in i husbilen med golfklubborna. Och sen åka runt i olika städer i Sverige och bara golfa. Och sen sova i bilen. Och dopet är ju i Falun. Och vi kände bara fett ovärt att ta in på hotellen att alltså vi sover i husbilen. Men det ska bli kul, jag ser fram emot det. Så det blir lite familjemys även i denna vlogg. Jag märker att jag är väldigt dålig på att vlogga här i Stockholm och typ när jag jobbar. Det blir ju oftast att jag tar med er när jag har lite mer time off och åker hem lite så här eller är på semester. Det är lite svårt när man är själv. Åh, nu dog den här också. Gud, alltså det är så kvavt idag. Jag känner att jag blir helt varm här. Och man ser på liksom stylingen i mitt hår att den har tackat för sig redan. Alltså så fort det blir lite fuktigt ute då är det liksom. Men vart var jag? Ja, det är svårt när man är själv att få till vloggandet samtidigt som jag är i work mode. Men jag vill verkligen involvera er mer i det jag gör. Men det kommer ju förhoppningsvis bli bättre så småningom. Jag har faktiskt möte på fredag med en kandidat till kollega. Så det jobbar jag ju också på som sagt. Den processen, herregud vad tid det tar. Gud förlåt, mina ögonbryn är alldeles för mörka. Jag har precis färgat dem. Men nu är det ju sommar. Typ så att min freckle season har ju dragit igång. Om det menar jag fake freckles. För jag är ju inte bläst med naturliga sådana. Jag har faktiskt ett relativt nystartat projekt igång nu. Och det hade varit så kul att ta med er med på. Det har med mat att göra. Så taggad. Men once again, jag sitter ju på alla de här mötena inför det själv. Jag menar bara på att så här, jag vill ta med er på så mycket mer än vad jag faktiskt gör. Men
jag får liksom inte till det ibland. För att jag har bara två händer. Det känns som jag skulle behöva sitta med en GoPro i pannan typ för att få ihop det. Kanske ska börja ha det på mina möten. Mycket jobb jag kommer få då. Jag har faktiskt ett möte i Gävle också. Sjukt nog. På fredag. Med en företagsjurist som min pappa har fixat ihop mig med. Därav att hon sitter i Gävle. I alla fall också ett möte inför en väldigt kul och stor grej. Så det händer grejer. Jag är ledsen att ni inte får se allt. Men jag jobbar på det. Okej, nu är jag färdigpackad. Alltså det blev ju en del. Doppresent, skor, datorer, kameror. Datorer? Jag ska bara ha en dator. Dator, kamera, kläder. Ja. Jag åker ju nu onsdag eftermiddag. Så det blir ändå hela torsdagen, fredag, lördag, söndag som jag är borta. Så det krävs ju sin packning. Också när det ska vara så oklart väder. Jag åker liksom härifrån spöregn. Men ser ut som det ska vara fint i helgen. Fan vad den här tröjan luddar. Alltså alla snygga stickade tröjor. Hårar. Det är fan som har katt hemma liksom. Men innan jag hoppar på tåget mot Gävle och startar den här familjelång helgen som ni ska få följa med på. Ni kanske hörde det där i början när jag gjorde min frukost. Och jag trodde faktiskt inte att den här dagen skulle komma. Men jag ska alltså bli en boktjej. What? Tack vare BookBeat då som den här delen av videon är betald reklam för. Jag är verkligen så glad för det här. Och för er som inte känner till BookBeat sedan tidigare så hjälper jag gärna till och introducera dem. BookBeat är alltså en ljudboksapp där du kan lyssna och läsa på böcker i din mobil och surfplatta. Och BookBeat är också en del av Bonnier och har ett utbud på över 800 000 böcker. På svenska, engelska och flera andra språk. Och något jag tycker är bra är att de erbjuder två olika paket. Så de har ett paket som heter Basic för dig som lyssnar lite mindre. Och sen så har de ett paket som heter Premium för dig som vill lyssna lite mer. Och nu kanske ni tänker, men Lin, why? Why now? Varför skulle du börja lyssna på ljudböcker nu? Jo, för att jag har märkt att ju äldre jag blir, desto större behov har jag av att liksom kunna koppla bort. Jag behöver liksom den här verklighetsflykten i en stressig vecka eller när det blir för mycket skärmtid. Eller när jag bara vill ha en mental paus. Och sen så gillar jag också att lyssna på ljudbok när jag faktiskt gör saker. Typ när jag diskar, tvättar, städar, lagar mat, sminkar mig, promenerar. Och jag upplever faktiskt att jag blir mer produktiv när jag har en bra ljudbok i öronen. Och det är ett väldigt enkelt sätt att romantisera de kanske annars inte jätteroliga vardagssysslorna. Men jag är ju dock väldigt ny i den här bokdjungeln. Så att jag behövde ju lite vägledning. Så därför vände jag mig till er. Mina proffs som kan allt och vet allt. Jag frågade er om boktips helt enkelt. Och jag har nog aldrig fått så mycket svar och tips på någonting någonsin. Och det gjorde mig så glad att det är så många bokintresserade som följer mig. Och ett av era tips som jag högg direkt, för det var väldigt återkommande, det var boken Normala människor eller Normal People. Ja, och den här, jag tänkte att det hade varit kul om jag sammanfattade böckerna lite grann. Men jag känner typ att jag blir nervös för jag känns mig i skolan igen. Men den här boken handlar ju då kort om Marianne och Connell som går i skolan ihop. Och de finner varandra lite intressanta. Och Connell är väl lite mer av den populära killen i skolan. Medan Marianne not so much. Och det får ju den här Connell att bli orolig för vad folk ska tycka och tänka. Och att det typ ska rubba hans status. Men han klickar ju med Marianne va? På ett sätt som han inte har gjort med någon annan tidigare. Så att de inleder väl en hemlig relation typ. Ja, de börjar ligga med varandra och sen får vi helt enkelt följa en jäklans trevande av och på relation mellan dessa två. Det tar slut för att de sen stöter på varandra senare när de är på en helt annan plats i livet. Och då är typ rollerna lite ombytta. Då är det Marianne som passar in och Connell inte alls. Ja, och det är en jävla berg-och-dalbana kan jag säga. Mycket känslor och allt komplext som hör till att vara ungdom. Alkohol, fest, droger, våld, bråk, sex. Och de kommer från väldigt skilda bakgrunder och har helt olika bagage. Och de kan liksom inte vara med varandra men inte heller utan varandra, förstår ni? Oh, ni hör ju. Och sen den bok jag lyssnar på nu, som om möjligt är ännu bättre. Den är av Colleen Hoover, heter hon så. Hon var absolut den mest återkommande författaren som ni tipsade om. Och jag har förstått det som att typ alla hennes böcker är otroliga. Jag har också hört om henne tidigare och sett på TikTok och sådär. Hon har väl gått väldigt viral som jag har förstått som.
Men jag kände att jag visste typ inte vart jag skulle börja. Så att jag googlade faktiskt hennes namn och typ så här ordningen på hennes böcker. Och så har jag förstått det som att den jag läser nu, Förbannade kärlek eller Ugly Love, är den man ska börja med. Jag hoppas jag har fattat det rätt i alla fall. Den verkar riktigt bra. Jag har kommit typ halvvägs och jag har känt så mycket känslor. Och blev väldigt pirrig. Och jag ska vara ärlig, alltså när jag började lyssna på ljudbok, då var jag typ så här: åh, suck vad tråkigt, det händer inget, det går för sakta. Och det fick typ också mig att tänka på hur fucking dåligt hur dåligt tålamod man har fått av den här världen. Alltså ni vet, allt ska gå så fort, det ska vara så snabba klipp och man klarar typ inte av att hålla fokus på något mer än 5 sekunder. Och jag vet inte, det är typ lite sorgligt tycker jag. Det är så jäkla mycket yta och scrollande och bara brus idag. Så att jag tror att det är nyttigt och fint att bara stanna upp och lyssna på något som man faktiskt känner något av. Men nu vill jag se hur många av er som hoppar på den här BookBeat-klubben med mig. Jag tror som sagt det kan bli riktigt kul. Och nu har ju ni varit så bjussiga och gett mig en massa boktips. Så tanken är ju liksom att jag ska ge tillbaka tips till er. Så får vi liksom tips av varandra och så kan vi också diskutera böckerna tillsammans. Alltså hur mysigt. Och jag har redan planerat att nästa bok jag ska ge mig på, jag kommer säkert hinna nu under långhelgen. Den heter Evelyn Hugos 7 äkta män. Känner ni till den? Det var också så många som tipsade om den. Så, vill ni vara med så har jag alltså en kod som lyder så enkelt som Linn. Och den ger er alltså hela 60 dagar gratis att testa på BookBeat. Det vill säga typ hela sommaren. Hallå? Så bjussigt. Så ni kan klicka på länken i min beskrivning eller så kan ni gå in på bookbeat.se och så skriver ni in koden LINN när ni registrerar er. Och det här erbjudandet gäller endast nya användare. Och efter gratisperioden så kostar BookBeat 99 kronor i månaden och du kan säga upp när som helst för att BookBeat har ingen bindningstid. Men ja, jag ser så mycket fram emot att bli en del av bokcommunityt med hjälp av er och BookBeat. Det känns som ett nytt kapitel i livet. Underbart. Nu rullar vi mot Gävle hörni. Made it home. Hej hej. Hej hej. Oj hur fort det går. Vad kul. Morgon hörni. Vi måste ju starta den här dagen med att lyssna på Bianca har ju alltså släppt en låt. Förlåt. Är det någonting hon inte kan? Hon kommer ta alla våra jobb snart. Pappa, det är Biancas låt. Ja. Jaha, det är den här låten. Det här hade jag kunnat äta också kan jag säga. Nu rullar bilen mot Bolongerskogen. Och vi ska leka i lekparken. Och så blir det väl någon lunch där. I stan också. Cozy, cozy, cozy. Vi har med färdkost. Äppelbitar. Får jag ta ett äpple? Får jag smaka? Tack. Mmm. Mmm. Är det gott? Greppet om kakan. Ser du rutschkanan, Aston? Hur stor! Wow! Oh,
Wow. Åh, vad härligt, kan vi stå i solen och kolla på. Jag måste ju skjuta på här. Det är roligt att vara i lekparken en stund. Alltså hjälp. Nu ska vi komma av nu då. Kom. Sätt dig med Lin. Nej, aldrig. Det är fan livsfarligt. Sätt dig här då. Men varför jag går av nu, då flyger du av. Då så har vi hittat ett supermysigt litet lunchställe här. Vi sitter på en jättemysig innergård. Kolla här. Kolla min... Oh, fick jag den av dig? Tack. Kolla min lunch, alltså så trevlig. Det är alltså pepparlax med pressad potatis och romsås. Sommar. Och här kör vi lite korv. Ja, korv. Och vad har du mer då? Ja, du har ketchup. Och så har du pommes frites. Och mamma kör en pepparlaxsallad. Och pappa en caesarsallad. Jävlar, salladgänget liksom. Nu är vi hemma igen. Mätt i magen. Aston ska sova lite. Och vi ska tippa oss omkull. Och njuta av vädret. Vad är det du håller på att göra här? Fylla på poolen? Ja. Snart är det liksom badväder. When I think about yesterday. My oh my. My oh my. Wow. A kiss and so I did. Jag och pappa somnade absolut till samtidigt som Aston där ett tag. Och nu har vi tagit oss till Högbo. Det är på vägen till Falun där vi ska lämna tillbaka Aston hos hans föräldrar. Vi tänkte bara kolla på lite djur här. Kanske fika. Aston har kört fiskedamm. Vi har ju haft Aston nu. Så att... Vilhelm och Jennifer kunde fixa lite inför dopet. De skulle sätta upp ett partytält och sådär. Hej! Tjena snygg! Alltså den här är så god, va? Oj, nötkräm! Hur var den då? Jättegod! Wow! Nu var det slutlekt, nu ska vi... lämna tillbaka lille man. Men vi ses ju igen i övermorgon nästan. På dopet. Och sen ska jag och mamma och pappa åka hem igen och laga någon god middag. We're making pizza. Två röda och en vit. Fire in the hole. Gud, mjöl hela byxorna. Oj, oj. Det här kommer gå fort det. Woohoo! Första pizzan. Och pizza nummer två. Chevre, päron, pinjenötter, honung. Tryffelsalami. Och sista blev med tryffelsalami, buffel, pinjenötter, rucola. Så är tryffelsalami. Ja, säger utfall igen. Hörrni, det är lördag och dopdags. Så att nu sitter vi i husbilen och den rullar mot Falun. Klockan är 10 och jag ska vara i kyrkan 11.30 och sen börjar dopet 12. För jag har ju äran att vara lilla Eliras gudmor, så att jag ska väl, jag vet inte vad jag ska göra riktigt. Sjunga upp, nej. Men inga sjunger i här. Jag har ju lite scenskräck, så det skrämmer mig att jag ens bara ska stå på den där scenen. Och så tror jag att jag ska hälla vatten typ. Har också fått världens största hormonfinne dagen till ära. Ni som vet, ni vet. Alltså, men alltså vädret är otroligt. Gud, jag kanske skulle sänka den här. Ja, vädret är verkligen på våran sida. Så att det ser ut att bli en otrolig dag. Så att det är dopet i kyrkan klockan 12. Och sen så ska hela sällskapet till min bror och Jennifer. Och fortsätta fira
där. Och sen så ska ju vi bo då i den här husbilen på deras tomt. Så de blir inte av med oss idag, kan man säga. Vi som har sett Mauris video, här är Mekong 2. Så jobbar vi oss lite fram. Oj, oj. Bra väg här. Och här har vi då Mekong 1. Ja, Mekong. Snyggt. Nej. Okej, nu är vi framme och nu ska jag bara snabbt byta om till min klänning här i bilen. Så fin från Adore. Okej, hörni, dopet är klart. Jag lyckades absolut skämma ut mig på de 30 minuterna som jag stod där framme. Jag skulle ju hälla i dopvattnet från en karaff och kunde typ inte öppna locket på karaffen. Men, så när jag kan inte function vid såna här tillställningar. Men jag har typ också gett upp att vara en person som kan det. Skitsamma, nu har vi i Strandvika Maxi bara och köpt Rädda Livhanken macka här. För vi kommer liksom bara käka fika nu till lunch typ. Och jag känner att jag behöver något matligt också. Jag är fan spänningshuvudvärk. Jag blir ju så nervös också. Det här handlar ju inte ens om mig. Men ändå är jag mest nervös av alla. Men så vi ska bara äta den här nu. Och sen så ska vi dra hem till William och Jennifer fika. Och sen så blir liksom de som vill stanna ända till kvällen kommer grilla också. Hur tyckte du det gick, mamma? Det gick jättebra. Gud, mm. Det är ju så att man håller på, hjärtat svämmar över alltså. Tänk att det är, gud, vilken fin familj ni är. Mm. Älskade, älskade familj. Tack. Memories are chasing.